Hej och välkomna till det tredje och sista avsnittet av Gottepåsens Halloween special här på Lavett TV. I de här 3 avsnitten så testar jag starkare och starkare godis. Jag började med Chili Death Bite. Den var stark men inte outhärdlig. I andra avsnittet så testade jag Hot Chip Challenge som var sjukt stark. Det starkaste jag någonsin har ätit. Den ligger på 2 miljoner Scoville, samma styrka som Carolina Reaper som den är då kryddad med bland annat. I det här avsnittet tar det ytterligare ett snäpp högre på Scoville-skalan, nämligen ända upp till 9 miljoner med Lil Nitro, världens starkaste gelébjörn. 9 miljoner Scoville är ju då förstås 4,5 gånger så starkt som chipset. Och det här är starkare än någon chilifrukt som existerar. Förpackningen är proppfull med olika sorters varningstexter och skyltar och så. Det står till exempel att den här produkten är extremt kryddstark och har potential att orsaka irritation på både skinn och mun. Den är endast avsedd för vuxna och ska hållas utom räckhåll för barn och husdjur. Företaget som tillverkar den här heter Flamethrower Candy Company och ligger i Missouri i USA. Mycket luft i förpackningen. Det är bara en liten plastförpackning innehållandes gelébjörnen och ett litet kort som säger The Lil Nitro Challenge. På kortet så står det att utmaningen består i att klara av 5 minuter innan man försöker skölja ner det starka med någonting annat. Och vi får väl se om jag klarar det. Nu är det upp till bevis. Ska vi se, hur gör man? Jag vill inte råka nudda den här med fingrarna. För känner jag mig själv rätt så kommer jag garanterat att stoppa fingrarna i ögonen efteråt. Så där, vi ska se. Jag vet inte om det syns, men det är en gelébjörn med någonting i famnen. Jag gissar att det är en dynamitgubbe. Ni som såg förra avsnittet kommer ihåg att jag hade svårt att prata efter att jag hade tagit chipset. Den här är ju mycket starkare så att jag kan inte lova att jag kommer kunna prata med den här i munnen. Men jag kommer försöka i alla fall. Okej, nog snackat. Nu kör vi. Första sekunderna var inte superstarkt, men det tog inte lång tid innan det började bränna rejält i munnen. Än så länge inte outhärdligt. Det verkar som att jag får hicka igen. Uppenbarligen så är det min kropps försvar mot väldigt starka grejer. Men hittills så känns den faktiskt inte så farlig. Ungefär lika stark som chipset skulle jag säga. Nackdelen med den här är ju att chipset kunde jag tugga och svälja på en gång. Den här har jag kvar i munnen och den bara fortsätter att fylla på mer och mer styrka. Men den är ju väldigt stark förstås. Men jag känner ändå en liten sötma
bakom det här starka. Jag ska ta och kolla ingredienserna. Det glömde jag göra innan. Majssirap, socker, vatten, gelatin, citronsyra, naturlig och artificiell smaksättning, natriumbenzoat, kokosolja, carnaubavax och så lite färgämne. Ett färgämne E129 som kan ha en negativ effekt på barns beteende och koncentration. Men jag tror inte att det är färgämnet som är det stora problemet med den här produkten. Men så himla mycket värre än chipset tycker jag faktiskt inte att det var. Det kanske är så att över en viss mängd kapsaicin så känner man ingen större skillnad. Det är ju såklart jättestarkt. Men inte så farligt som jag trodde att det skulle vara. Men precis som de andra, det är ju ingen njutning. Och det är inte gott någonstans. Nej, jag trodde faktiskt att det skulle vara värre. Men jag märker att jag sitter här och slickar mig om läpparna. Och det är ju inte så skönt. För det bränner väldigt om läpparna. Om jag har tittat rätt på klockan så har jag 1 minut kvar ungefär innan jag har tagit de här 5 minuterna. Och det verkar ju som att jag kommer klara det utan problem. På hemsidan där jag köpte de här så stod det att efter att de 5 minuterna har gått så kunde man välja om man ville svälja eller spotta ut. Och jag tror faktiskt att jag kommer spotta ut. Jag vågar inte svälja ner mer än jag redan har gjort. Jösses. Det är väldigt starkt. Men ja, som sagt. Chipset var ungefär lika jobbigt. Där är jag rätt så säker på att det har gått till och med mer än 5 minuter. Och därför tackar jag för mig. Och där kom tårarna. Okej, nu när jag dricker yoghurten så känner jag att det bränner bra mycket mer i tungan än vad det gjorde efter chipset. Där är den första tåren. Hjälp. Okej. Den var definitivt starkare än chipset, det känner jag nu. Yoghurten hjälper inte särskilt mycket. Bara en liten stund, sen kommer hettan tillbaka. Så var det inte med chipset. Det här är ingenting jag rekommenderar. Inte ett dugg. Där tog yoghurten slut och det bränner som fan i munnen. Och tårarna rinner. Och jag tror att jag behöver gå iväg och göra någonting åt det här någon annanstans. Så att jag tar och avbryter här och tackar för mig. Ha en bra Halloween!